These teens are about to make a gruesome discovery. Suddenly, as they poked open the suitcase with a stick, the smell became overwhelming, and only then did they realize something sinister might be inside. When cops got there, they confirmed the presence of human remains in the trash bag stuffed inside the suitcase. They were directed there by a smartphone app called Randonautica. Okej, David håller på att ladda ner Randonautica-appen just nu. Vad står det? Vad säger de? Jag har inte läst jättemycket ändå. Jag kommer fram till att jag blir mer nervös för varje sekund som går. Ska ha något riktigt mörkt och något riktigt läskigt. Så här ser det ut. Du, nu kommer en kise. Va? Här, katten. Är det Randonautica? Ska du med på Randonautica? Ska du in? Let's search what I'd like to get. Attractors or dense clusters, blah, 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 blah. Voids are up. Dense clusters up there. Hi. Finding a location. Maps. Kör maps. Google Maps. Oj, oj, oj. 3 minuter i Majholm. 42 minuter att gå. 3 kilometer. Kolla vad void betyder. Jag känner en void från typ tv-spel, men det är allt. Ska du med på Randonautica? Ska du hänga med? Ska du med? Ja. Det finns några i USA som de kom till en plats, så var det en resväska som var riktigt lik i. Så det är ingen som vet riktigt vad fan som hur det fungerar. Nej, därför är jag ganska nervös. För övrigt så har jag precis fått till min stora magnet som jag ska köra lite magnetfiske med. Men det kommer i en annan video, så håll utkik. Den ska vi fånga skatter med, du. Kan man hitta en skatt? Håll tummarna. Let's go. Shut up and sit down. Vi får väl upp med koordinaterna och kolla var fan vi ska. Vänta, fan till någon väg nu. Maps. Alltså jag tänker, vi har hittat en punkt. Ja, vad tid det går dit. 5 minuter, 10 minuter från där vi bor i Marieholm. Så att, alltså, jag känner, vad har Marieholm att erbjuda på Randonautica? Ja, alltså bits ni. Alltså kor. Kor, nankedamm. Ja, det är väl det. Jag vet inte. Jo, det här med Apple Watch, va? Knacka den till på armen när det är dags att svänga, slipper han kolla på mobilen. Ja, det är kanon. Det är kanon. En kilometer rakt fram dit. Going up the country. Den för oss rakt ut mitt på en åker. Vi försöker ta den ner så vi inte gör i sönder brunnens grödor. Hur långt kvar? Alltså jag litar inte på det. Men vi är i rätt riktning. Vi ska se. Jag är med en halvvägs kvar. Nu närmar vi oss tydligen. Typ här. Ha? Typ här. Jag kan inte zooma in nu. Är vi på nu då? Här är någonstans. Här ska det fan vara. Men... Här är en vit jävla sten. Tackar och Randonautica från... Absolut ingenting. Den tog oss mitt ut i ett betesfält. I Marieholm. Jag tror vi har som sagt att vi tittar lite till sen... Sen sticker vi tillbaka hem och testar vi en gång till lite senare. Ja. Jag tror vi ska ta och försöka researcha lite och se vad alltså, om vi kan... Se vad andra folk säger. Kan. Ja, vi vill hitta någonting. Gärna inte något dött som varit levande. Det vore trist. Kan man flinta sten liksom? Nej, inget annat. Nej. Ja, vi drar hem och fika. Kaffe. Kaffe. Kaka. Här är då fika i... Det är Blekinge tydligen. Vi har samlat oss lite och gått igenom lite material. Vi måste ju läsa på lite och försöka få en. Yeah. Vi ska fan försöka hitta någonting legit. Något litet. Snälla. Choose your entropy source. Choose Australian National University.
Sen så är det finding a location, focus your intent. Men innan jag har hunnit fokusera... Ja, vi vill ha spökhus. Nej, nej, men alltså, innan jag har hunnit fokusera på någon intent så har jag redan fått en destination. Var är vi någonstans? Du, där var står Kävling i vägen. Det står att det är 2,4 km dit. 33 minuter gång härifrån. Den är enligt mitt på gatan. Kör jag Anjo då. Jag har redan fått en point. Ja. Vad är det? Det är det som är problemet. Vi hamnar på åkrar hela tiden. Titta, vi hamnar på åkrar. Jag tror att det här är myth-busted. Antingen så bor vi lite, eller bor vi. Filip bor en lite för liten by för att det ska funka och att det inte riktigt utsprätt än. Hur det nu funkar. Eller så... det var skit. Det var fake. Det var fake alltihopa. Subscriba, kommentera. Har ni provat på Random Nautica? Vad hände för er? Hur gick det? Skriv. Tack för att du tog tid med dig. Det är lugnt. Jävla rövhåll.